Att komma ut i skogen i, när det är fint väder och kanske lite fåglar som kvittrar, det är en härlig känsla. Speciellt då om man har ett single track som är torrt och fint och som går lite upp och ner i terrängen, lite varierande. Då. Det är helt fantastiskt. Då har man inga tankar någon annanstans. Det är bara precis där och just då. Jag bor i Hässleholm, på Väster. Fru och tre barn har jag. Barnen börjar bli stora. Jag jobbar på Bombardier här i stan. Bombardier utvecklar tåg och flyg. Och just här i Hässleholm så håller vi på med att utveckla signalsystem för järnvägen. Då. Den här arbetsplatsen i Hässleholm ligger i en knutpunkt. Därför har det blivit så att det är många som pendlar in till arbetsplatsen. Så jag tror att det är kanske 50-60% som bor på annat håll i Skåne. Då. Jag cyklade mycket själv innan, mestadels i skogen. Då. Jag började med en vanlig stadscykel och som har överlevt. Någon gång i slutet på 90-talet så köpte jag en begagnad mountainbike och började cykla på riktigt i skogen. Så det var ju en fantastisk upplevelse. Min fru och jag träffades i Linköping. Faktiskt på Friskis och Svettis. Så det var ju inom motion det också. Så vi har alltid hållit på att motionera i olika former. Och senaste året så har jag försökt att få frun intresserad av att cykla också. Och jag har väl lyckats, för hon cyklade faktiskt snapphaneturen här i Hässleholm på Hovdala 2014. Så att motionslopp och ibland också en tävling faktiskt. För 2013 så hade vi SM i långlopp där. Vi har haft en bra tillökning på ungdomar de senaste åren och även vuxna för den del. Här finns ju fantastiska möjligheter att cykla i skog och marken.